Hej allesammans och välkomna till en ny video. Jag vet att det är lite dött här på kanalen, men precis som ni så är jag ute och njuter av min familj och solen och all härlighet. Men jag vill inte lämna er hur länge som helst hörni. Klart att ni ska ha lite videor. I'm so excited about it. Och idag så ska vi göra en testa nytt smink. Vi har en hel del saker som har börjat hoppa sig här hemma. Jag vill verkligen testa X/ nya calming. Vi har Kajas senaste släpp, eller senaste ansiktssläpp. Vi har lite foundation från Lumene. Vi har setting spray från Urban Decay. Vi har en hel del andra saker också. Och jag hoppas att ni är taggade på en liten testa nytt smink. Om ni undrar varför det är lite videor så här på somrarna, så är det för att jag ett måste också få vara ledig någon gång, men också för att ni är så otroligt få som tittar på videor på somrarna. Och jag vet att ni är jättemånga som kommer skrika nej, men vi vill ha. Och jag förstår verkligen, men alltså engagemanget är verkligen i botten på sommartiderna, vilket jag 100% unnar alla. Good for you att ni är ute, ni är iväg, ni gör saker där i solen. Och även om ni inte gör någonting av värde som jag, jag bara suttit där uppe som en potatis i soffan och bara vilat, alltså vi förtjänar det. Hur vad vi har förtjänat att unna oss det. Så vi ska i alla fall köra en testa nytt smink här nu. Det kommer komma video lite sporadiskt, men de kommer och går under sommaren, bara så att ni vet det. Vi hoppar in i läget, jag har en massa saker. Bland annat har jag fått ett sånt här stort kit från Milk. Det här är deras nya mascara och tubing brynprodukt. I'm very excited about it. Jag har också en kräm från Ole Henriksen och så som jag tror att jag ska börja med. Och jag tänker helt enkelt att vi hoppar in i dagens testa nytt smink. Om du är ny här, välkommen hit. Och jag vill också passa på för övrigt att tacka er allihopa för ert helt sjuka fina stöd för min kollektion tillsammans med LO Cosmetics. De två senaste videorna här på min YouTube-kanal handlar ju om det, om ni vill se mer. Men jag kan inte, den står också, nej ni ser inte den, den står här bakom, men jag är bara så tacksam för allt ditt stöd och alla som har handlat och så. Jag länkar hela kollektionen här nedanför om det är så att någon har missat kollektionen. Men alltså, I'm so proud of it. Och jag är så glad att ni gillar den. Nu hoppar vi in. Jag tror att vi börjar med det här. Det här är X/. Alltså X/ och jag har ett hat-kärlek förhållande. En del produkter står jag inte ut med från X/, och en del X/ och en del produkter älskar jag från X/. Deras under eye patches är pissigt bra. Och det här är en ny då som heter Calming Eye Gel. Perfekt på sommaren. Okej, perfekt alltid ärligt talat. Och den är grön, just like my life. Alltså jag är så taggad. Och de här ska vi börja smaka på. Jag kan säga det också att ni vet ju att jag absolut inte tycker om X/ vanliga ögon Frans serum och brynserum. Men de har släppt en sensitiv serie som jag har använt nu senaste månaderna. Och svinbra. Så jag är extra taggad på deras nya släpp när någonting har släppt så bra. Om ni undrar då, alltså jag har ju gjort ett lash lift. Det börjar typ lägga sig lite nu, men det jag har ju gjort ett lash lift. Men åh, oh, kallt. Fläkten är igång här också, så det blir lite kallt när det blir blött. Vad heter det? Åh oh, gud, det här var man inte van vid att sitta här vid den här burken och prata. Nej men jag har i alla fall använt X/ sensitive och den är svinbra, jag är så nöjd. De har tagit bort prostaglandiner och sånt och den, för er som undrar. Och den är så himla trevlig och har fått mina fransar så fina. Jo, det var det jag skulle säga, att jag har ju ett lash lift, men det håller typ på att rinna bort. Men de är så långa och fina och mörka och så. I love them. Och den hamnar lite långt upp, jag ser den när jag blinkar. Älskar också storleken på alla dessa eye patches. Alla är inte equal och jag gillar verkligen X/ varianter på det, så det ska bli spännande. Jag har dem på mig här nu en stund då. Sen ska jag smörja in ansiktet också, för det har jag inte gjort än. Det här är Banana Bright plus Instant Glow Moisturizer av Ole Henriksen. Och jag är taggad. Alltså jag köpte den här på när jag var på Sephoras öppning i Göteborg. Och sen har jag också fått den ifrån, från Sephora själva tror jag, i ett sånt litet sommarutskick. Så att jag har faktiskt två. Så jag får se om jag tycker om den då. Jag tar bort det här lilla locket först. Jag brukar inte behålla det. Jag vet att en del säger att man ska det, men ja. Jag gillar i alla fall verkligen Ole Henriksen. Det som jag tycker är negativt med märket, det är att de är ganska parfymsatta. Och alltså parfym i hudvård är inte farligt, men däremot så om man har lite känsligare hud så kan det ju vara lite irriterande. Alltså det är en vanlig allergen liksom. Luktar helt otroligt dock. Om man gillar doft i hudvård så kommer man älska Ole Henriksen. Och den här bananserien är ju en sån bästsäljare. Jag vet inte, men jag tyckte att det var så jättemycket instant glow. Alltså jag trodde nog att den skulle vara lite mer, vad ska man säga, lystrig direkt vid applikation liksom. Okej, okay. Konsistensmässigt jättefin.
Vi ska se om den är, om den sjunker in fint och om den återfuktar ordentligt. Jag var ganska torr nu innan. Men jag trodde att den skulle ha mer lyster initialt, men nu säger den inte att den ska ha, jag bara trodde det. Men den, ja, verkligen trevlig. Låt oss göra brynen först eller? Jag har också den här från Milk. Alltså för det första, sjukt gulligt litet bud. Det är massa grejer här på typ, här står det till exempel, ja men då, how to use over makeup, alltså hur man ska använda allting står på den här. Men det här, jag ska visa, jag ska öppna den. Jag har inte ens öppnat den här än, för att jag ville göra det på video. Det här är ett blur stick ifrån Milk Makeup. Och den här ska jag lägga, jag ska göra brynen först, men jag vill bara få upp den här. Okej, det här är alltså Milk Makeups Pore Eclipse Matte Blur Stick. Och det här är ett mattifying stick som ska tydligen vara svinbra om man blir väldigt mycket svettig i ansiktet eller väldigt oljig. Och jag har sett sjukt fina recensioner, bland annat av min kompis Brow Felicia. Hon heter inte det, hon heter Felicia, men Brow Felicia på Instagram. Det luktar lite så här eukalyptus, jag kan aldrig säga det. Lite mintigt liksom. For touch-up, swipe fingers over stick, then pat over makeup to cut shine. Så vi ska testa den sen, men jag ska göra brynen först, för nu vill vi att det här ska sjunka in ordentligt under. Patchesarna känns än så länge jättebra. Det är mycket serum jämt på X-Lash. Åh gud, ser jag nu. Vad skit är under naglarna, jag trodde jag hade skrubbat dem ordentligt. Jag planterade dem blommor imorse. Gumman kanske ska gå och tvätta händerna en extra gång innan vi börjar pilla mer i ansiktet. Okej, blomjorden är borta från mina händer. Sorry about that. Vi ska alltså testa det här, och det här är alltså Milk Makeups Kush High Roll. Och det är så här många brynprodukter och en mascara. Och sen vill jag säga det här i. Alltså jag såg det här på Felicia Aveklevs TikTok. Vi har också fått en askkopp för High Roll, alltså. Milk är ju väldigt, fan alltså, de röker på Milk alltså. Det är väldigt mycket, ni vet, så fokus och skämt om att röka på liksom. Jag vet inte, jag är inte 100% bakom den. Den så, men vi fick i alla fall ingen weed i kartongen, och det är ju alltid något. Men det här är alltså en brow tint, alltså ett bryngelé, som är som en tubing mascara, ni vet, en sån som jag brukar använda, som kommer av i ett svep. Och den här ska vi testa idag, och sen ska vi givetvis testa mascaran också. Jag gissar bara att även den är en tubing mascara, men jag vet inte det, det testar vi på ögonen sen, ställer den här framför mig. Men jag tar väl ut alla de här små bryngeléerna. Jag får la chansa på en färg, tänker jag. Jag kan ju alltid ångra mig så, men jag tror kanske den här som heter Grind ser ut som var ganska bra. Jag tror kanske att vi tar den. Jag börjar bara med att ta en liten spoolie och borsta mina bryn. Jag vill också säga att jag har ett brow lift i, alltså ni vet att brynen blir lite mer lättböjliga. Men det är ganska länge sedan nu, det är innan vi var på semester gott och väl. Så det är väl kanske en månad sedan nu, så den börjar liksom att bli lite sämre. Det blir så när nya hårstrån kommer ut. Men det här är alltså Kush High Roll Brow Tint, och jag valde den i färgen Grind. Oj, speciell liten applikator, vi ska se om ni får chansen att se. Kolla. Okej. Jag har hört väldigt, väldigt mixat om den här, ska jag säga. En del älskar och en del har inte älskat. Let's go. Oj, väldigt pigmenterade. Hamnar också på huden ganska lätt. Men lätt att arbeta med. Torkar väldigt fort. Och gud, vilka bryn. Okej, jag tror jag valde den för mörk. Vänta, jag tror jag ska ta bort det här och ta en ljusare. Oh my god, verkligen för mörkt. Margareta 2006 ringde och ville ha tillbaka sina bryn. 2016. Okej, så färgen Grind var alldeles för mörk. Jag vill ha ett ljusare bryn, speciellt nu på sommaren. Vad ska jag ha då då? Det här är Herb. Ja, vi kör Herb istället. Ja, Herb var mycket, mycket bättre. Det här är verkligen en demonstration av att jag direkt började ogilla produkten för att det är fel färg. Liksom som inte matchar mig. Direkt nu när jag börjar jobba med den, när jag har en lite mer korrekt färg.
så gillar jag den mer. Jag ska säga att den hamnar ju på huden väldigt lätt. Vi ska se hur lätt det är att ta bort liksom runt. Okej, jag får jättestress av det här. Jag tror inte riktigt att det är den här typen av bryn som jag gillar. Och sen är det såhär, fan vad den kladdar på huden. Åh, shit, jag älskar Milka alltså. Men det här är nog inte för mig. Så är det ju med en del produkter alltså. De är bara inte gjorda för mig, men det här är alldeles för mycket jobb. För, det tog för långt ner. Okej, jag hatar den här. Okej, hatar jag att ta i, men det här är inte för mig. Oj, oj, oj. Alltså det här är så långt ifrån den typen av bryn som jag gillar. Och jag vet inte ens vad jag ska göra. Det är liksom, jag känner mig inlåst i ett hörn. Alltså det ser ut som att jag har fortfarande färg i dem, förstår du? När man färgar dem. Jag drar åt helvete, den här är inte för mig. Jag passar på den här, I'm sorry Milk, men det här är en sån jävla pass för mig. Synd alltså, men jag älskar Milk, men det här är snabbt för mig. Jag tar bort de här, gör mina vanliga bryn och sen fortsätter vi, för så här kan vi fan inte leva. Och kolla bara ni, om ni vill se riktigt up close, kolla bara, det ser helt galet ut. Nej, det är bra! Pass! Okej, jag gjorde mina bryn lite snabbt med Brow Games vax och Anastasias brynpuder. Och så ska jag ta bort de här nu, för nu har de suttit på ett stund, oj! Oh my god, jag slängde dem. De bara whoop. Alltså det är så mycket serum på de här. Brukar alltid liksom jobba in det lite. Once it is done. Känns i alla fall jättebra. Ooh. I look very hydrated. Spontant så säger jag ja. Men vi får väl se när jag har använt dem lite längre. Okej, nu känner jag mig som mig själv igen. Och nu ska vi gå vidare till basen. Vi kör då det här lilla milk blurring sticket. Alltså jag är ju då väldigt väldigt torr. Men på sommaren så är jag inte samma typ av torr. Och jag är oftast ganska, inte oljig, men liksom glansig slash, ja det är väl oljig, men svettig i min T-zon. Så jag tänker att vi ska testa den här och se. Så först nu då så får ni en ganska up close and personal 4K-bild på hur det ser ut. Och sen så reper vi, tar lite i pannan först, händer det något? Det vet du fan. Jo, det gjorde det, jävlar vad det gjorde. Ser ni det ens? Luktar väldigt mycket mint. Spontant så tror jag att det är väldigt mycket eteriska oljor i den här. Så om man är, ja jävla, kolla skillnaden på min näsa. Där har jag i alla fall bränt mig lite, ser ni? Där solglasögonen har suttit så solskyddet åkte av. Men kolla där, vad mycket skillnad den gjorde på. Det viktigaste med ett sånt här stick är att man verkligen jobbar in det. Om du gör det över smink, då får man klappa in det liksom. Så här. Men nu har jag ju inget under. Kolla vilken skillnad det blir på min näsa. Tar vi lite här på hakan. Okej, tycker ni att det blev någon skillnad? Ja, det tycker jag i alla fall. Det blir spännande att se vad det har för påverkan på smink. Jag vet att sådana här stick, alltså när jag var makeupartist så använde jag sådana här produkter hela tiden på väldigt oljiga människor. Men på sommaren så finns det definitivt en användningsområde för fler än oljiga människor. En annan sak som jag redan har rantat om på min Instagram. Det här är Lumines nya foundation som jag är sjukt taggad på. Lumine gör några av marknadens bästa baser i den här prisklassen. Trodde jag. Alltså det här är Lumines Invisible Illuminations nya Serum in Foundation. Jag har köpt den i två färger, 0,5 och 2, för jag visste inte vart jag skulle vara i min solbränna kan man väl säga. Den här köpte jag också i Göteborg när jag skulle testa de här. Men nu ska ni få höra det sjukaste. Den här Lumine Foundationen kostar alltså 479 kronor. För Lumine. När jag säger att Lumine har, jag bara, vad fan är det här med, det var ett larm, jag brukar inte handla i affär så ofta. När jag säger, alltså jag pissar ner mig nu. När jag säger att jag brukade köpa Lumines typ så CC cream för så 159, 179, inte vet jag, för typ 2 år sedan. Hur har Lumines priser krypit upp så mycket på några år? 479 för en foundation, det är typ NARS. Det är mer än MAC. MAC kanske kostar 325 eller något sånt. Det är liksom så. Alltså jag tror att min senaste Giorgio Armani parfym är så 550. Det är inte ens en hundralapp mer. Alltså jag tror inte jag kan förklara med ord vilken prisskillnad det här är. Jag har inget problem att betala 479 kronor. Men mitt problem med de här är att det är ett sånt hopp från vad det har varit tills vad det är. Förstår ni? Och det är brutalt. Jag kommer använda shade nummer 2 idag. För att obviously så har jag ju, jag ska se hur den känns.
Ja, den är kanske till och med lite ljus faktiskt. Men nummer två, Iris. Men jag har ju aldrig varit så här mycket solen som jag har varit i år. Alltså jag är ju väldigt, väldigt duktig på att jag tar bara foundationborsten här från Flair. Jag är ju väldigt, väldigt duktig på att smörja mig. Men man får ju, ja, är man mycket i solen så kommer man ju få solskador oavsett liksom. Enda sättet att inte få solskador är ju att hålla sig borta från solen helt enkelt. För en bränna är ju en solskada liksom. Okej, wow. Okej, jävlar. Vad fin. Jag läste ju då inte ett dritt om den här nu då. Det kanske ni vill veta. För det första vill jag säga att den doftar ganska mycket. Jag gissar att den här är parfymsatt. Det står att den är för alla hudtyper, men spontant så skulle jag säga att den kanske inte är för den allra känsligaste då, eftersom parfym som sagt ofta är en, eller kan ofta vara en allergen. Har du ingen känslighet så behöver man ju inte vara orolig över parfym. Men det står att den ska ha 2 av 5 pluppar på coverage. Den har lite SPF 30 i sig. Det är ju lite extra, inte fullt skydd. Lightweight smoothing skincare foundation. Okej. Okay. Så vi fick ingen information mer än blur words. Jättefin med borste. Jag hade inte blött någon svamp så borste är det. Ni vet ju att jag är en svamp girly. Men den här är otrolig. För övrigt en väldigt fin färgmatch. Som sagt, nu var jag ju lite röd och så. Men väldigt fin. Alltså faktiskt otroligt. Jag tror att jag ska ju bara använda en ögonskugga idag. Jag tror att jag tar lite grann bara här på min hand. Och lägger även på locken. Jag behöver inte ha någon ögonskuggsbas när jag bara ska. Eller behöver jag orkar inte. Det är sommar. Let it be. Nej, men jag ska bara ha en ögonskugga över hela locket. Det är svårt att mästa upp. Och tycker ni? Fin ju. Fan Lumine, varför är den fin? 479. Som sagt, jag säger inte att den inte är värd. Jag tycker bara att det är en så jävla spännande utveckling i märket. Lumine har ju ändå varit otrolig kvalitet för ett billigt pris. Men 479 är inte billigt för en foundation. Det är dyrt. Det är high end priser. Okej, den här är faktiskt otrolig. Kolla vad fin. Otrolig. Jag kände typ inte ens, jag hade ingen ny concealer att testa. Och jag hade plockat fram en annan, men ärligt talat, jag kände typ inte ens att jag behöver en concealer. Man ser ju verkligen vart jag haft sticket. Jag är ju mycket, mycket mattare på de ställena där Milk Makeup sticket är. Så om ni brukar vara glansiga så kan jag gissa att den här kommer funka riktigt bra för er. Men den här jävla Lumine Foundation, shit alltså. Jag ville fan hata den nu. Alltså jag ville gå in och bara fuck, vad dåligt. Men den är skitfin. Den är så fin, jag skulle aldrig ljuga för er. Priset suger röv. Det tänker jag absolut säga. Foundationen är jättefin. Alltså det är ingen som släpper ett puder eller en concealer just nu. Alltså ingen. Jag försökte ändå hitta en och bara nu ska vi använda den. Men jag använde i alla fall ingen concealer utan jag hade bara den där foundationen. Alltså den är så fin. Och så tog jag lite Milk Makeup bara för temats skull. Setting powder. Det här är bra, det är riktigt bra. Men det är också väldigt, väldigt matt. Nu kände jag typ att jag behövde det lite för att jag är så svettig. Alltså jag kan inte beskriva med ord vad svettig jag är. Dock, på grund av att jag sätter relativt lite så vill jag köra med setting spray nu innan jag går vidare med nästa produkt. Så vi hoppar in i det steget nu så kommer jag också sätta i slutet. Det här är Urban Decay All Nighters nya long lasting setting spray med hyaluronic acid fruit extract. Och det här ska tydligen vara All Nighter ifrån Urban Decay fast med glans eller liksom lyster. Och jag har sett så mycket reklam för den här. Alltså betalda reklamsamarbeten. Men typ ingen som har testat den utan att ha fått betalt för att göra det. Och jag tror ju verkligen på människor. Säger de att den är bra så tror jag att den är bra. Alltså att de tycker att den är bra vare sig det är betalt eller inte. Alltså så. Men jag tycker också att det är lite konstigt att världens mest sålda setting spray släpps i en ny variant. Och jag har inte sett en jävel prata om det. Jag köpte den här också själv när jag var, det var väl också kanske i Göteborg, för 435 spänn. Det är en saftig penny för en setting spray alltså. Men Urban Decay är ju världens mest sålda setting spray, alltså original All Night. Och den är ju otroligt bra. Jag har ju slutat använda den, inte helt men väldigt mycket, för att jag använder i stort sett alltid LO Cosmetics Onset long lasting setting spray. För att jag tycker att den är bättre. Framförallt så är den lika bra, men den torkar inte ut min hud över tid. Och därför så tänker jag att den här kanske kommer vara min grej. För att den kanske inte kommer torka ut. För att
setting spray. Åh, jävlar, luktar fruktsallad. Det är också, det är säkert mycket parfymer den här. Bara återigen för samma tema som jag pratat om innan. Är du väldigt känslig mot parfym så kanske inte den här. Men jag tänker då att den här kanske kan sätta mitt smink utan att torka ut över tid. För det är inte så att jag brukar vara torr av setting sprayen den dagen. Utan det kommer efter några dagar. Det kan vara värt att tänka på med setting spray. Speciellt med högt alkoholinnehåll. Vilket nästan alla setting sprays, i alla fall alla bra setting sprays, har. Det är liksom alkoholen som får det att sitta bra. Men därför kan det vara bra att skippa setting spray när man inte behöver att sminket håller liksom hela dagen. Nu kör vi. Jag har en fläkt här så jag ska bara vända mig mot den här. Mm. Jag gillar ju då att dränka mig själv i setting spray. När jag dör så vill jag att ni ska, vad heter det, sprida mina askor i närmaste setting spray burk liksom. Mm, det är min dröm. Okej, det där är lite creepy, det är inte min dröm, men ni förstår vad jag menar. Jag ser till att torka ordentligt innan jag går in, för jag ska gå in med puderprodukter där från Kaja. Men det känns bra. Odra åt helvete. Jag är nästan torr och den är glansig. Jag kommer att behöva pudra mitt ansikte, tror jag. Ska låta den torka helt, men ser ni lysten? Okej, kanske inte dränka er själva om ni använder den här på grund av it will ja, glans. Vi ska köra ögonen nu då medan det torkar 100%. Alltså ni vet att jag älskar ett glitter eller ett skimmer till ögonen som är som en ögonskugga men som har en transparent bas. Med andra ord, det är glitter, det är skimmer, men det är inte en fulltäckande skugga. Det är det finaste man kan ha på ögonen, tycker jag, om man vill ha en lätt look. Och jag har ju några favoriter, ni vet, de från Isadora, som jag tror att de har tagit bort för övrigt. Och makeup står har några också svinfina och så. Men the OG i det här gamet som jag aldrig har testat, det är de här. Det här är Moon Dust Sparkly Eyeshadow ifrån Urban Decay. Och jag köpte Space Cowboy som är allas favorit. Personligen hade jag kanske velat testa en roligare färg, men jag tänker att det här är den färgen som är liksom, alltså det är deras hero produkt Jag vet att det är miljoner människor, nej men hundratusentals människor som älskar just den här färgen. Och därför tänkte jag att ni skulle gilla den. Jag köpte den här på Beauty Bay. Urban Decay finns ju kvar i Sverige, men de har ett så här litet sortiment i Sverige. Men på sidor som till exempel Beauty Bay, kanske Cult Beauty och så, så finns typ hela deras sortiment om ni vill testa nyheter från dem. Och det här är alltså en skugga, låt oss peta i den först. Som är liksom, jag hoppas att ni förstår att den har liksom skimmer, men den har ingen bas i sig, så det blir bara zing, förstår ni vad jag menar? Ska bara blända ut lite här nu om det satte sig lite, setting sprayen. Jag bara gör nu så här. Det här är precis en sån skugga som jag pratar om. Nu förstår jag, jag har alltid sagt det. Hur bra kan den vara från Urban Decay då? Men kolla. Okej. Det här, jag kan redan säga att jag älskar den här. Jag förstår, alltså jag är inte chockad. För att det här är liksom en skugga varje gång jag pratar om det här. Alltså vet ni hur många jul- och nyårslux jag har gjort och varit typ så här. Det här är jätteenkelt, det blir så effektfullt. För det här är liksom en ögonskugga, så det faller inte runt som ett glitter gör och sånt. Och det är så effektfullt. Och kolla bara, allt jag har gjort nu är och oj, oj, oj. Okej, jag kan inte prata just nu. Out of office, jag tar bara lite grann på en pensel sen. Det här är Loud eller? Nej, jag bara skojar. Det är Sigma E25 Mabu Sigge, eller vet du det, Louds ena borste har jag insett det är så sjukt lik den här. Loud är alltså Felicia Överklevsmärke. Så jag bländar bara ut den ordentligt. Så ska ni få se, kolla. Man måste liksom röra sig för att få den fulla effekten. Kom ihåg att jag sitter framför ganska starka lampor, men det här är en så effektfull skugga alltid. Okej, gumman kommer köpa fler av den här formulan. Space Cowboy, jag länkar givetvis alla produkter som vanligt här nedanför. Och, oh wow, den är så fin. Och det här är en sån här look, du vet, ni kan ha den här jämt. Alla fester, alla AVs, alla jobbgrejer, alla allting. Dra åt pipsvängen. Nu testar vi mascaran. Nu är jag ju rädd för den här då från Milk. Det här ser precis ut, skojar eller? Vänta, jag måste bara ta upp. Åh, förlåt. Nu pratar jag igen utan att ni. Det här är min favorit tubing ifrån Idun Minerals. Kolla vad lika de är. Jag ska se om ni kan få fokus utan att jag, det är, den har fokus på mina ögon annars. Ser ni vad lika? Borsten, det är fan ta mig för satan identiskt. Den är satan vad lik min favorit. Som sagt, Idun Minerals vatten 38 är min favoritmaskara. Borsten, fantastisk. Okej, okay. Let's go.
Det är inte samma typ av formula. Den här är mycket, mycket rinnigare. En... Jag älskar för övrigt mitt lash lift, men nu när det har gått ganska många veckor så har de liksom börjat kurva sig lite där uppe. Alltså inåt, det gillar inte jag så mycket. Jag kom på nu att jag hade tänkt att, ja, det kanske inte är för sent. Nu har en jättekonstig frans som jag ska visa er. Okej, okay, jättefin. Det är nog som sagt, undrar om det stod på den här stora lådan. Okej, okay. Ska jag kolla på den här stora lådan. Tubing mascara, ja. Kush High Roll Tubing Mascara. Och jag älskar ju tubing mascara. Och för er som inte vet vad det är, så är det helt enkelt en, det är en produkt. Den här mascaran behöver man liksom inte massa tvål och sånt du tar bort. Det enda du behöver är 38 grader eller mer varmt vatten som du lägger lite emot. Sen faller den liksom av i bitar. Det gör ju då att tubing mascara inte försvinner när du gråter. Eller typ så det regnar ute eller sådär. Kanske om det är monsun. Tyvärr är det inte optimalt på sommaren. För att om du är väldigt varm, eller till exempel, säg att du är i vattnet och du badar och sen är det jättevarmt, så du har lite vatten på fransarna och så blir det jättevarmt av solen. Då blir det liksom mer än 38 grader där. Och då smälter den ju liksom bort. Så kanske inte om ni ska åka på så tropisk semester liksom. Men i svenskt klimat liksom 10 månader om året, så är en tubing mascara allt. Alltså jag vet inte, jag kan inte gå tillbaka. Jag använder ibland en vanlig mascara för att jag testar något eller recenserar något så. Men jag kan inte gå tillbaka. Oj vad fin. Som sagt, kom ihåg att jag har lash lift. Men kom ihåg också att den är lite spretig. Jag vet inte, jag älskar inte det. Att de är lite väl kurviga. Men kolla vad fin. Oj oj oj. Ja, den här Milk gjorde ni mycket bra. Undrar om den här sitter lika bra. Jag ska ju faktiskt iväg sen. Om ni är jättesugna på hur den här sitter, skriv en kommentar här nedanför. Eller skriv en kommentar alltid. Ni vet att jag älskar när ni gör det. Så jag ska kolla hur den här sitter. Eller jag kommer använda den idag, så kan jag skriva, svara på en kommentar här nedanför. Om hur den sitter under dagen. Jag tänkte skippa underfransarna, men jag älskar det. Jag måste bara ha lite. Kaja, Kaja, Kaja. Jag köpte ju Kaja Sassy. Alltså deras sommar Sassy palett. Det jag också var i Göteborg när den här släpptes. Den heter alltså Classy Summer Light to Medium. Jag älskar inte Kajas ansiktspaletter i det här utformandet. Jag tycker att de har bättre ansiktsprodukter. Men vi ska givetvis testa. Jag vill bara att ni ska veta att förlåt i förtid om jag är negativ. Jag börjar med bronzer och en stor fluffig pensel. Täcker hela, slår av lite för jag kommer inte ihåg hur pigmenterad den här är. Inte jätte. Mycket bättre färg än i original Sassy för mig. Bronsen alltså. Jag kan säga det, man blev hella glansig av den där setting sprayen. Vill ni ha en riktig, jag är inte glittrig eller något sånt, jag är bara sjukt glansig. Om ni gillar det, då ska ni kika på den, så ni. Jag kan inte ta lika mycket i slutet alltså. Nu kommer jag ju matta ner lite eftersom jag har puderprodukter på ansiktet idag. Och det är ju bra för att det här ska sitta. Som sagt, jag ska ju ut på galej. Idag när jag spelar in det här så kommer Fredrik hem. Om bara någon timme faktiskt. Och när ni ser den här videon så har han varit hemma några dagar, men jag är taggad. Vi ska iväg lite kväll sen. Eller i eftermiddag när han kommer hem. Okej. Okay. Bronsen, jättefin, det är min perfekta bronzer. Jag kan säga direkt att kontorn är ingen kontor. Den är inte kall nog för att vara en kontor. Inte på mig, inte på någon skulle jag säga. Men jag definierar lite grann. Dra åt pipsvängen. Den här får man, det här är Kaja dålig på alltså. Jag undrar ibland, och nu säger jag det här, förlåt kanske om jag fattar att Kaja är värsta så här multimiljon, imperium, bla bla bla. Men ibland undrar jag om de verkligen har en makeupartist eller någon som verkligen kan färgteori, som hjälper dem att avgöra vad som går ihop med vad och så. För de är ju sjukt duktiga på saker som typ så färger på läpppennor. Nu pratar vi färger, skit i formulamässigt. De är också svinfina, men du vet så här,
Ja, men det är så här, färg på läpppennor, läppstift, rouge och så, jättefina. Men när de ska komponera såna här saker, komponera, när de ska liksom sätta ihop de här, det är de inte bra på alltså. Det blir liksom så här, en person som kommer att kunna använda den här bronsen kommer inte kunna använda den här contouren. Och jag har svårt att tro att det är jättemånga som kommer vara i min ljuston då, alltså light to medium, som kommer kunna vara jättesnygg i den här. Och det blir tyvärr en boom på det när produkterna annars är fina liksom. Nu vill jag ha en väldigt specifik pensel till den här. Ja, den här gillar jag från Kaja faktiskt. Det är också en stor fluffig. Men jag kommer inte vilja, alltså, så här kalla blush. Alltså, jag säger inte att det inte finns människor som ser fin ut i det här. Alltså jag säger, det finns det såklart jättemånga. Och smink handlar inte bara om att vara fin. You do you liksom. Jag har jättemycket på mig som ni kommer bara, vad är hon på sig? Men den här är liksom inte så smickrande. Och Kaja är ju verkligen ett märke som fokuserar inte så mycket på artistry, typ såhär, smink är kul, utan det är så här: I'm gonna make you look hot. Och den här är ju inte ful på mig. Den här är faktiskt, den är fin, speciellt eftersom jag valde faktiskt den här klänningen för att det här råset liksom, att den är lite så här skrikig och poppig. Och det blir inte fult, speciellt inte när jag har så dova ögon liksom. Det här är ju fint, men det ser inte så harmoniskt ut. Det ser väldigt så här, hej jag har en blush på mig, inte hej jag ser ut som att jag är blushad. Förstår ni? Nej, ni förstår ingenting. Ur vad jag tjatrar. Men jag tycker i alla fall att det är synd att Kaja inte riktigt är så duktiga på det. För att de har potentialen att göra jättefina produkter. Highlighten är ju inte heller en highlighter på någon i min färgskala. Så jag får ju lägga den här lite som en blushtopper typ. Alltså, den här är ju mörkare än blushet liksom. Då förstår ni ju själva att jag kan inte använda den som en highlighter. Utan det får ju bli en all over glow. Jättefin dock. Det är en jättefin all over glow. Spontant så hade jag döpt om den från highlighter till istället för highlighter så att det är två stycken olika rouge. Oh, de där är också fruktansvärda ihop. Det här är, det behövs så dåligt. Jag tyckte om bronsen. Jag tror att jag hade gillat, du vet, typ så, de två ihop eller de två ihop. Men inte de två ihop, inte de två ihop. Och inte de två ihop. Alltså det blir väldigt, jag vet inte, om jag hade haft en sån här palett bara, säg att jag hade inte haft allt det här sminket och bara skulle haft den här i min sminkkollektion, då hade jag liksom i min sminkväska, då hade jag blivit besviken, för jag hade inte kunnat göra, jag hade behövt liksom en palett till för att kunna göra mitt full face. Och jag vet inte hur fan ni känner, men jag orkar inte klonka runt på 633 miljoner miljarder saker. Och nu kommer jättemånga av er skriva, det är jättefint. Nej, det är inte jättefint. I'm sorry. Jag ser, det är inte fult, men det ser inte harmoniskt ut. Och den här blush-grejen tillsammans med den här, fan, det är också lite fläckigt. Nej, men jag älskade inte de här innan formulan, och jag tycker inte att färgkombinationen på de här är speciellt smickrande faktiskt. Så jag säger pass på den, om jag ska vara ärlig. Kör bara ett litet tunt lager nu, setting spray. Typ så. För att sätta ner det också. Wow, jag gillar verkligen mascaran på ett litet lager. Vad är det här för liten jävla tusselutt som är uppe hela tiden? Den ska bort med vax sen. Nej, men så att det, fan vad negativt. Oh, jag har parfym, vi gör det innan läpparna. Jag köpte de här. Det här är väl Escadas sommarparfymer för i år. Det här är Escada Chiffon Sorbet och Brisa Cubana. Och jag köpte de här på flygplatsen. Någon av alla mina resor här nu. Alltså jag har varit på så mycket jobbgrejer. Ni fattar ingenting, eller jo, ni fattar ju, för ni har ju fått hänga med. Det här är alltså, de är så fina. Jag är ju en parfymgirlie. Och jag älskar ju att prata dagens doft. Och jag är så glad att jag har tagit med det. Men alltså, Escada är ju sån här grej för mig. Bara shit, det har 15-åringar på sig. Det är min liksom allmänna så. Men, alltså sista åren har de släppt så jävla mycket dofter. Fina dofter. Och jag har ju då redan testat de här på flygplatsen. Jag kom på det nu. Undrar om det stod några exakta doftnötter på den här. Jag älskar att det heter. Jag vill också säga det att det ska vara helt veganska för er som vill ha veganska parfymer. Skitsamma. Det stod ingenting på. Jag kommer klippa in doftnoten här. Vi börjar med den här. Det här är Brisa Cubana. Alltså Escada har ju en sån här otrolig, alltså jag kommer ha en på varje hand. Otrolig, ni vet den här fruktsallad. Åh, de här, ni vet, nästan lite barnsliga Britney Spears-esk
Fluffigt, sött, fruktsalligt. Och den här doftar verkligen fruktsallad med någon vitare blomma i sig. Jag är lite täppt i näsan just nu, så jag kan inte säga mer exakt än så. Men jag klipper in dem här nu och den doftar helt fantastiskt. Gillar ni det här, som sagt, fruktsallad fräscht, sött, ganska ungdomligt, då kommer ni att älska den här. Det här är alltså chiffon sorbet, och om inte jag missminner mig, jo, så är den här mycket, mycket blommigare. Och när jag säger mycket, mycket blommigare, så har vi ingen, ni vet, typ så ros, tantigt, tungt alls, utan det är, de är så söta, fräscha, roliga dofter. Alltså, verkligen. Jag ska testa de här lite mer och se hur hållbarheten och sånt är. Jag kommer bara ihåg att när jag sprutade på de här på flygplatsen, så doftade jag långt efter att jag kom hem. Så himla. Jag kan säga det också, att den här chiffon sorbet är lite fräschare. Det här är lite mer fruktsallad, i alla fall på mig. Så väldigt mycket, jag undrar om det inte är typ persika i den här. Det är möjligt, men jag klipper in, jag har ju redan klippt in doftnoterna, så ni har fått se det. Men jag återkommer med lite mer recensionig variation av dem på någon av mina kanaler snart. Jag fick ett bud för några veckor sedan från det här märket som heter Beauty Lashes. Och det här är för gloade fransar. Alltså, det behövs no glued needed, self glued. Och jag har då bland annat såna här, ni vet, trio stacks. Ja, i två, nej, massa olika trio stacks. Ja, det är typ bara det ju. Men gud, så noga tittade jag. Det är alla möjliga olika såna här, både för under- och överfransar. Och de ser så nice ut. Jag hade tänkt att jag skulle testa dem idag, men nu vill jag se hur mascaran håller på egen hand. Så jag tänker skita i det, men om ni vill se mig testa såna här press and go lashes, och då är det då så här lashes, lower lashes och så, om ni vill se mig använda de här då som är helt limfria, så skriv det, så gör jag en ett snabb content, och då kan jag lägga det även här på shorts på YouTube, så att ni får se det då. Läpparna i denna video, alltså Beauty Act har släppt två stycken nya läppprodukter. Vi har deras Ultra Tint Lip Balm, och sen har vi deras Dew Drip Lip Oil. Och jag tänker att jag väljer en matchande. Ska vi ha lite mer, ska vi köra de röda, bara för lite mer party på den här looken. Det här är alltså Ultra Tint Lip Balm. Det ska vara återfuktande, inte kladdigt och väldigt naturlig sheer finish. Oj, jag trodde inte att de såg ut så här på insidan. Det här är alltså en sån här, jag gillar ju egentligen krom, säger man krom, men de blir så här, ni vet, fingeravtryckiga direkt. Okej. Vi testar, det här är alltså ett, typ som ett färgat läppbalsam. Tänk lite som Fantastic, oj vilken fin färg. Oj vilken fin färg. Den här heter alltså Cherry. Ja. Cherry blush. Verkligen som ett läppbalsam. Okej, jag älskar den här färgen. Alltså det ser ut som att jag ätit körsbär. Okej, formulan, precis som ett läppbalsam. Fin färg, påminner mig faktiskt otroligt mycket om Fantastic ifrån LO Cosmetics, som är min favoritformula på läppstift. Men det här är lite mer, det är inte lika glansigt, eller det är inte alls glansigt faktiskt, det är faktiskt ganska matt, vilket är ganska ovanligt på de här så. Men det är verkligen en återfuktande formula. Vill ni se de andra färgerna också? Jag behöver inte ta dem på läpparna, men jag kan ta dem på handen om ni vill se hur färgvalet var. Låt mig öppna dem bara. Inte för att vara sån, men de är ganska plastiga i förpackningen. Det här är Warm Apricot, som inte syns på mig alls. Alltså, väldigt, alltså otroligt lite färg, men jätte återfuktande. Sen har vi Pink Peach. Okej, här har vi lite mer färg. Jag dundrar på ordentligt här. Där ser ni Pink Peach. Också jättefin. Det här är ju såna här perfekta, ni vet, löjligt lågpigmenterade, enkelt att bara dra på. Pink Dust. Lite mer pigment hade de kunnat dra i. Där är Pink Dust, jättefin. Okej, de här ska bli spännande att använda lite mer faktiskt. Och sen har vi Sheer Plum, som jag tror kommer vara, gud, jag älskar den här jag har på mig. Wow, som det här tror jag kommer vara Clinique Black Honey Dupe. Ja, verkligen. Gud vad jag gnuggar för att få den här färgen. Så ser den ut.
jättefina. Som sagt, det jag är mest imponerad över är att de är så pass matta. Och alltså förstår du att man inte har behövt lägga i supermycket olja och glans för att få läppbalsamkonsistensen. Jättefint, men de har ju också släppt de här glansen, eller läppoljorna, måste testa dem över. Så då får vi, alltså de har ju haft läppoljor tidigare. De släppte det i en sommarkollektion, 2 år sedan kanske. Beauty Act är ju Kicks egna märke för er som inte vet. Och det kanske är en sommarkollektion för 2 år sedan. Och jag undrar om det inte är de här, herregud, jag undrar om det inte är de här 3 färgerna, jag har ju nog dem kvar någonstans kanske. Men de såg typ ut så här. Det är nog precis samma formula tror jag. Men jag tar den här röda i alla fall, och den här heter Cherry Up. Jo, jag tror att det här är precis samma formula som dem. Okej, jättebekväma också. Åh, de här doftar så gott. Fruktskål. Cherry. Cherry Up är det här då, uppe på läppbalsamet. Otrolig. Otrolig! Formula. De andra heter Pink Touch och Ready or Not. Ni behöver inga swatches på dem när ni ser färgerna tror jag. Otrolig. Otrolig, okej. Okay. Det här var faktiskt en jättefin läpp från Beauty Act. De har släppt ganska tråkiga saker ett tag tycker jag. Jag tror att det blir så när man släpper så otroligt mycket som de gjorde. Ni vet, direkt så är det lite svårt att imponera på sen. Men jag gillar verkligen Beauty Act. Jag tycker de har jättemycket fina produkter. Jag kom på det att jag hade faktiskt en ny primer från dem också. En lystergivande, typ greppande primer. Men det får vi testa i en annan video här snart. Skriv om ni vill se om den, så skyndar jag på mig. Men jag kom på det nu att den står borta vid datorn. Men ja. Var det alles? Det var alles! Okej, okay. Testa nytt smink är till sin ände. Jag kan säga det absolut inte på Milk Makeups brow geléerna. Absolut ja på mascaran, speciellt om det här håller hela dagen. Nej, Kaja, fan jag pallar inte. Lumen är jättefin, alltså ni ser ju vilken otrolig fin bas. Alltså gud, den här jävla råset ser röv ut. Jag måste försöka rädda det när jag går härifrån. Jättefin, Moondust skuggan. Otrolig, jag ska beställa fler färger innan ni säljer slut på dem. Läppen, otrolig, setting sprayen är lovande, väldigt mycket lyster. Hudvården, kanon, parfymerna, fruktsallad. Åh, nu har den här laxen, du vet, så en söt, nytvättad känsla, supertrevlig. Och ja, en all over all, en riktigt bra testa nytt smink. Tack för att ni kikade idag. Jag ber som sagt om ursäkt att det kommer lite sporadiskt med video. Men det kommer i alla fall lite videor. Lite då och då. Och jag hoppas att ni tycker om det. Och sen framåt slutet av augusti, då kör vi på precis som vanligt med 3 videor i veckan igen. Och då börjar ju också adventskalendrarna, om vi nu ska börja deppa ihop över det redan. Tack för att ni tittade idag. Och glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Mwah!